Salarfrøye i Høgskolen Island, og jeg min 3 år. Jeg valgte Osland, og fremst til at jeg trodde ikke å fylle strømmen når jeg fører til Danmark. Og Høgskolen vi 4 føringer. Jeg og en annen som leser Salarfrøye, og så det 2 som leser alt sjåa samskifte. Allt tillfället av enskon, så det är inte krävs att då urslängst, det är alls inte en boring. Tillfället av enskon och röntorna är skrivliga alla, så då kan man skriva engst. Läraren öliga blöjor, öliga välföringar är det ju timmarna. Jag lejer studentagaren här på det är en öjbron är 35 meter och i brunnar nuttar och gåar. Annars felagsliv i Island det gott islandikar eller blöjor. Så ja, äntligen vid Island, kom till Island, där vi är fritt folk. Mycket möjligheter. Det bara kom till i banka i Island och en ny Eik bank på Färjön. Jag vill byta kort till Eik som är väldigt gott när jag säger Tjaldur det är så lågt. Annars fria samskifte vi Eika vara gott alltid jag nätet så det går väldigt kött alltid efter fram så man är också spurningar.